Vilka är det som finns i ett Lucia-tåg egentligen? Ja, men först har vi ju Lucian, eller hur? Och det finns ganska många berättelser om Lucia. Och många är faktiskt rätt hemska. När Lucia levde på 200-talet i Italien, då fick man inte tro på Jesus. Man fick inte vara kristen. Men Lucia, hon var det ändå. Och hon blev faktiskt dödad för sin tro. Det är därför Lucia har ett sånt här fint rött band. Det är en påminnelse om blodet som fick rinna när hon dog. Men så har Lucia ljus i håret också. Och det är en bättre berättelse, en finare berättelse. Det sägs att Lucia när hon levde gick till fängelset och hälsade på fångar och gav dem mat. Men hon ville bära med sig så mycket mat så hon bestämde sig för att ha ljusen i håret så att hon kunde bära i båda händerna. För hon hälsade på där det var mörkt och kallt. Så Lucia, hon kommer inte bara med ljuset utan hon kommer med värme och omtanke och mat till människor som behöver. Efter Lucia så följer ju tärnorna som kommer med ljuset nu när det är som mörkast. Sen har vi ju stjärngossarna också. Och de har ju oftast en strut och så är det tre stjärnor på. Jag vet inte, vet ni vilka som kom och hälsade på Maria och Josef och Jesus istället? Det var ju tre stjärntydare, tre visa män. Och det där är symbolen för det, stjärngossarna. De kommer från hela världen, sägs det, för att hälsa på. Sen sjunger man ju ganska ofta om Staffan, stalledräng. Och vem var Staffan då? Egentligen hette han Stefanos. Och det finns en legend, en berättelse om honom, att han såg när stjärnan tändes på himlen när Jesus föddes. Det vet vi ingenting om. Men han ska också ha följt Jesus och trott på honom. Och han blev också en martyr och dog för sin tro. Precis som Lucia. Så i Lucia-tåget så har vi Lucia, tärnor, stjärngossar och sjungen av Staffan. En salig blandning av människor från olika tider och olika platser. Men alla kommer med ljus och värme och tro. Tänk vad häftigt att hela vår värld på något sätt möts i Lucia-tåget som är en nordisk tradition. Tänk om vi får inspireras av de här berättelserna så att vi hittar våra sätt att idag komma med ljus och med värme och med tro. Glad Lucia!